Så jag tittade Warren Buffett i ögonen och sa: du får dissa mig, du får dissa min morsa, du får till och med dissa min döda mormor. Men säg aldrig, och då menar jag aldrig, något dåligt om mitt företag. Strand. Filip Strand. Filip Strand. Är han hemma nu alltså? Vad skönt att de har privatiserat alla apotek här. Bidragssamhället vi lever i. Men det är som Steve Jobs sa till mig en gång i Miami. Det är som Larry Ellison som grundat dataföretaget Oracle sa till mig. Det är som Mick Jagger sa till mig en blöd kväll i London att... Det är inte Hilton direkt, men... Lera i Kovra nu, åkte ur tvåan om vad fan. Kommer vaktjäveln dit och säger, men nu får ni lugna ner er. Vaktjäveln, släng får... ut Jonte då. Tror du inte att vi tar vaktjäveln och så bär vi ut den, vi håller han nu. Så här. Hela lag. Bor ni här båda två eller? Nej för fan, tror du man bor med brorsan när 26 eller? Jag bor där. Ja, här uppe bor jag. Lite fusk. Säg ingenting. Annars så har jag allt annat man behöver här ute i skogens stora skafferi. Sen har jag ju alltid kniven med mig. Och det är den som har avslutat jobbet då liksom. Var lite tystare. Vi får ut och jaga. Jag tror jag hittar mitt kall i livet. Leva så här. Han Jansson är här då. Ja, det är det. Men tjenare fan, är det bra? Tjenare Ronny. Och jag har ju min kompis Tista som brukar hänga här ganska mycket. Och den som inte helan tar han heller inte halvan får helan går! Hoppas på ett låginflationsår!